Första filmen på det här kapitlet kommer att handla om negativa tal. Och negativa tal, det är de som har minus. Som jag har ritat upp en tallinje här. Så alla som ligger till vänster om nollan, det är ju negativa tal. Minus 1, minus 2, minus 3 och så vidare. Och på den här sidan ligger de positiva talen. Men vi ska kolla på negativa tal nu. Vad som händer där. Så vi tar en vanlig subtraktion. Det vill säga att vi ska räkna minus 5 minus 2. Solklart en 3. Vi vänder på det. Vi tar 2 minus 5. Och då blir det ju minus 3. Därför jag brukar tänka så här 2. Vi börjar på 2an. Sen ska vi gå minus 5. Det vill säga 5 steg till vänster. 1, 2, 3, 4, 5. Och då hamnar vi där. På minus 3. Vi hoppar till minus 5, minus 2. Då säger någon säkert så här. Ja, men minus minus blir plus. För det har jag hört. Ja, men det gäller inte riktigt här. Utan minus minus blir plus. Det är när minusen står bredvid varandra så där. Så här tänker vi precis som förra gången. Vi har minus 5. Där börjar vi. Sen ska vi ta minus 2, det vill säga att vi ska gå till vänster. Där kan man också tänka som en termometer att det blir kallare. Så minus 5, 2 steg dit, vi hamnar på minus 7. Minus 7. Sen har vi 5 minus minus 2. Och här har vi det där. Minus minus, det blir ett plus. Så vi har 5 plus 2, 7. Sen kan det också vara så att man ska räkna multiplikation eller division. 5, den där stjärnan, ska symbolisera ett gångertecken. 5 gånger minus 2. Och då är det så att är det ett minustecken, då blir det minus i svaret. Jag tänker så här, låt bli minustecknet så länge. Vi tänker att vi ska ta 5 gånger 2. Det blir 10. Sen är frågan, blir det plus eller minus? Jo, det blir minus, därför att vi har bara ett minustecken. Ett minus betyder minus i svaret, så vi har minus 10. Minus 5 gånger minus 2. 5 gånger 2 blir 10. Vi har två stycken minustecken. Minus och minus, då blir det plus. 2 minustecken plus, plus 10. Division, samma regel. 6 delat i 3, låt bli minustecken så länge. 6 delat i 3 är 2. Vi har ett minus. Minus i svaret. 6 delat i 3, fortfarande 2. Minus och minus. 2 stycken minus. Blir ett plus i svaret. Och då skriver vi ingenting när det är plus. Vi fortsätter med tallinjen och negativa tal. Här har vi två stycken olikhetstecken. Där det gapar åt något håll. Och här har ni säkert lärt er någon regel så där. Någon är att det gapar mot det större eller att det ska äta upp det större eller så. Så till exempel skulle vi kunna skriva så här att 7 är större än 6. Och vänder man på det, ja då skulle det vara tvärtom. Då skulle det större stå till höger. Då skulle vi kunna ta 2 är mindre än 4. Nu ska vi sätta in sådana tecken här emellan. 3 och 5. Så jag gapar mot det större. Då borde det bli så där. Eller gapad åt det som ligger åt höger kan man också säga på tallinjen. 3 minus 5. Minus 5 är det större än 3. Ska du gapa ditåt igen? 5 är ju större än den 3. Nej, det stämmer inte. Därför att ett minustal ligger alltid till vänster om ett plustal. Och då är plustalet större, så då borde det bli så där. Och då är det frågan, vad gäller med minus 3 och minus 5? Vilket är större? Ja, vi kan kolla vart de ligger. Vi har minus 3 och vi har minus 5. Och minus 3 ligger längre till höger, så då ska det vara större. Och då blir det ett sånt tecken. Så.